Tjena! Ett exempel på problemlösning för, som handlar om vinkelräta linjer. Ange ekvationen för en rät linje som är vinkelrät mot y är lika med 2x minus 1 och går genom punkten 1, 5. Okej. Lösning. Det här är en smed linje som har en lutning. En linje vinkelrät mot den kommer också att vara smed och ha en lutning. Den kommer att ha lutningen minus en halv. Antag den sökta linjen har lutningen k. Då är det så att produkten av vinkelräta linjers lutningar är minus 1. Så k gånger 2 ska vara minus 1. Och då blir k lika med minus en halv. Så. Då kan dess ekvation skrivas y är lika med minus en halv x plus m. Och nu gäller det bara att hitta m. Och det gör vi med hjälp av den punkten. 1, 5 på linjen. Så vi ska alltså hitta m. Så att 1, 5 satisfierar den här ekvationen. Det vill säga att då y är 5 samtidigt som x är 1 ska det här stämma. Så vi får alltså 5 är lika med minus en halv gånger x som är 1 plus m. Det här blir minus en halv. Så m blir alltså 5 och en halv. Brukar man kanske inte skriva blandad form i linjers ekvationer. Det är väl inte fel, men det är inte vanligt att göra det. Så vi skriver antingen 11 halva eller 5,5. Jag föredrar 11 halva. Och vårt svar blir då y är lika med minus en halv x plus 11 halva. Så, tack för att ni kollade. Hej då!